Guds frid, kära lyssnare. Du och jag är skapade till Guds avbild, till att vara Gud lika. Skapande kraft strömmade ut ur Guds mun och du blev skapad till Guds avbild. De första människorna överlät sin auktoritet åt Satan och därför är han denna världens Gud idag. När Jesus frestades av Satan i öknen så ville han överlämna alla riken i världen och deras härlighet. Om bara Jesus föll ned och tillbad honom. Jesus visste sin makt. Gå bort, Satan, sa han. Ty det är skrivet. Herren din Gud ska du tillbedja och honom alena ska du tjäna. Något fantastiskt hände. Satan vek undan och det står. Då trädde Guds änglar fram och betjänade Jesus. Räknar du med Gud? Vet han om när du blir frestad av djävulen? Och han sände sina änglar att hjälpa dig så att du kan leva i seger. Jesus säger att samma förmåga som han hade bor i Guds barn, bor i dig. Om du hör Jesus till, då har du samma förmåga som Jesus. Jesus dog på korset för våra synder så att vi kan ha gemenskap med Gud. Jesus tog nycklarna till döden och dödsriket och avväpnade Satan. Jesus Kristus kom och tog makten tillbaka för att ge den till oss. Jesus, Guds ord, kom och blev kött. Många filosoferar över om detta kan vara sant. Liberal teologi menar att sånt har aldrig skett. En jungfru kan inte få barn, det måste ju vara omöjligt. Men en sån teori ger poäng åt Satan och ingen poäng i himlen. Vi har Guds ord på det Gud sagt att det är sanning. Jesus säger, till för Gud kan inget vara omöjligt. Så det är Lukas kapitel 1. Allt det som Gud har sagt har han utfört och kommer att utföra vad han än säger. Det håller inte att vara kristen och inte tro på Bibelns budskap. Gud hatar otro. Andra Korinthierbrevet kapitel 4 står det. Ty de otrogna sinnen har denna tidsålders Gud så förblindat att de inte ser det sken som utgår från evangelium om Kristus. Guds egen avbilds härlighet. Amen. Satan är med och vill förstöra Guds verk på jorden. Förstöra Guds underbara gärningar som han vill göra ibland sitt folk. Bibeln säger att Jesus föddes av en jungfru på samma sätt som Gud skapade universum. Gud sade att det skulle ske. Och Gud kan utföra allt som han säger att han ska göra. Gud visste var den kvinnan fanns som var villig att bära fram hans son Jesus Kristus till vår jord. Då sa Maria till ängeln, hur ska detta ske? Jag vet ju inte av någon man. Maria tvivlade aldrig på det. Alltså skulle kunna ske. Hon frågade bara, hur? Och ängeln svarade, helig ande ska komma över dig och kraft från den högste ska överskugga dig. Därför ska lock det heliga som var det fött kallas Guds son. Amen. Maria trodde på Gud och sa, ske mig så som du har sagt. Utan tro är det omöjligt att nalkas Gud. Bönerna blir obesvarade om vi inte vill tro på vad Gud har sagt och uppenbarat för oss i sitt ord. Vi är födda på nytt, inte av någon förgänglig säd, utan av en oförgänglig. Det är genom Guds levande ord. Jesus Kristus är ordet som blev kött för att vi skulle få frälsning till arvedel. Guds ord planterades in i din ande så att du blev en ny skapelse som inte tidigare fanns. Du blev född på nytt av den levande Gudens ande. Guds ord slog ned i din ande. Du blev född på nytt och levande av Guds heliga ande. Du blev en ny skapelse. Du var en gång syndare, men nu är du född på nytt. Du är rättfärdighet från Gud. Du får stå i den helige Gudens närhet och i helig frimodighet säga,
Fader, jag kommer till dig i din dyre sons namn, utan fruktan för fördömelse, därför att jag, Guds rättfärdighet i Jesus Kristus. Du kommer inte som en fattig, hjälplös syndare som kryper omkring och tigger och ber till Gud. Var snäll och hjälp mig Gud om du kan. Vi ska veta att vi är rättfärdighet från Gud och Jesu Kristi medarvingar. Bibeln säger oss det. Ordet Jesus implanterades i din ande och gjorde så att du blev en ny skapelse. Därför att Gud själv säger så i sitt ord. Gud gjorde så att en jungfru kunde bli havande och föda ett barn. Jungfrun sa, ske mig så som du har sagt. Det står, och ordet blev kött och tog sin boning ibland oss. Ordet var från begynnelsen hos Gud. Jesus var ordet som tog sin boning ibland oss. Ordet kom till Maria och sa, det ska ske så. Maria sa, jag tar emot ordet. Ske mig så som du har sagt i ditt ord. Guds ord tog fysisk gestalt i Maria. Det blev levande. Levde, vandrade omkring och talade på den här jorden. Jesus kom för att tillintetgöra det som djävulen gjort i Adam. Det som Satan hade gjort i Adam förstörde Guds skapelse och Guds möjlighet att verka genom människan. Jesus kom och tog tillbaka auktoriteten och delegerade den till den troende människan. Innan Jesus for upp till himlen stod han på berget och ropade, jag har fått all makt i himlen och på jorden. Jesus hade fått allt och han vände sig till de som trodde på honom och sa, gå ut i hela världen och gör alla folk till mina lärjungar. Dessa tecken ska följa dem som tror. I mitt namn ska de driva ut onda andar. De ska tala nya tungomål. De ska lägga händerna på de sjuka och de ska bli friska. Jesus säger till dig, nu är det du som ska gå i mitt namn och göra de gärningar som jag har gjort. Är du pånyttfödd är du en medarvinge till Jesus och Guds rättfärdighet i Jesus Kristus. Halleluja. Vi ber tillsammans. Vi ber, kära himmelske Fader, att din lydnad ska bo i oss så att vi kan tjäna dig så som du vill. Tack Jesus att det gamla är förgånget och något nytt har kommit. Tack Gud att allt sammans kommer från dig. På Kristi vägnar är vi dina sändebud. Tack att du gett oss rättighet att stå i din tronsal, Jesus. Halleluja. Amen.